Det är många grejer som hör till julen som kanske inte riktigt, som vi vet i alla fall, inte är julen själv. Det vet vi ju. Jesus är ju julens centrum. Mm. Förra året så var jag och Sofia med mina föräldrar för första gången på väldigt länge som vi firar jul. Och då, den gången så var min kompis Jacob med oss och skulle fira jul. En del av er har träffat honom. Och när vi skulle fira jul tillsammans med släkten på min mammas sida, så fick Jaken veta att vi är väldigt traditionella i våran släkt. Eller jag fick också veta det. Exakt klockan 3 så ska vi se på Kalle Anka. Ja, just det. Ja. Exakt. Ja, och sen någon gång under dagen så ska man dansa runt julgranen. Oj. Jag vet inte om... Nej, jag brukar aldrig dansa julgran. Brukar du göra det, Filip? Nej. Nej, okej. Okay. och liksom... och Jaken kunde inte riktigt... liksom fatta att vi skulle se på Kalle Anka och att vi skulle dansa runt en julgran tillsammans, hållandes i hand så här, tills han faktiskt var där i den situationen, när han fick delta. För han kunde inte riktigt förstå vad detta har att göra med julen. Jag tror att det var lite så han tänkte, att varför, hur har det här kommit in liksom i ert julfirande? Och så försöker man förklara att det här är liksom en, ja, det här är svenska traditioner på något sätt. Så här gör vi i Sverige liksom. Det har inte mycket med Jesus att göra, men någonstans läste vi förstås julevangeliet också. På min mammas sida, ingen i min släkt är kristen förutom oss då. Så det är vi som har liksom fört in att okej, vi kanske ska läsa julevangeliet också. Det kan vara bra. Det här handlar om Jesus. Men julen är egentligen, jag menar, det är den ultimata Jesus-historien, skulle jag vilja säga. Det är Guds frälsargärning i historien. Och det är det som vi vill påminna oss om och reflektera över och meditera över och tänka på och liksom verkligen begrunda de här dagarna när vi leder upp till jul nu. Så jag tänkte att vi ska läsa en av de texter som man brukar läsa under den här tid, traditionellt sett. Och sen så ska vi se vart det går, vart vi kommer därifrån. Jag läste. Det är från Lukas 1, 30-35. Man ska läsa lite olika texter idag, men vi börjar med den här. Så då står det så här. Det är alltså en ängel som kommer till jungfru Maria. Då sa det ängeln till henne: var inte rädd, Maria. Du har funnit nåd hos Gud. Du ska bli havande och föda en son, och du ska ge honom namnet Jesus. Han ska bli stor och kallas den högste son. Herren Gud ska ge honom hans fader Davids tron. Och han ska härska över Jakobs hus för evigt. Och hans välde ska aldrig ta slut. Maria sa det till ängeln: hur ska detta ske? Jag har ju aldrig haft någon man. Men ängeln svarade henne: heliga ande ska komma över dig och den högstes kraft ska vila över dig. Därför ska barnet kallas heligt och Guds son. Så detta är den liksom traditionella, en av de traditionella texter som man läser. Och det beskriver egentligen vad man kallar för, vad man i kristendomen kallar för inkarnationen. När Gud blev människa, Gud blev kött. Liksom. Och det är ett mysterium för oss hur detta kan ske egentligen. Hur kan Gud komma och bli som en av oss? Hur kan han födas genom en jungfru, genom en människa? Jag menar, det är liksom, det är stora tankar. Det är ett mysterium. Hur kan detta ske? Och att han, det står att han, i Paulus skriver att han avklädde sig sin härlighet. Han blev som en av oss. Och så står det, för att anta en tjänares gestalt. För att han skulle komma och betjäna oss. För att han skulle bli som oss. Och så bakom allt detta så fanns det liksom en grand master plan. Som är Guds plan.
Det var en tanke bakom Guds verk. Det var inte liksom bara... Gud kom inte bara för att, ja, för att det är trevligt att bli som en människa. Även om det är trevligt att vara en människa. Men det är för att Gud älskade världen. För ty så älskade Gud världen. Att han utgav sin enfödde son. För det. Men för att Gud älskar det han har skapat. Han älskar oss. Det är liksom det mest fundamentala i den kristna tron egentligen. Det här bibelordet också, Johannes 3:16. Att Gud, ty så älskade Gud världen. Så det är därför som Gud kom som människa. För att komma till oss. För att han älskade oss. För att återlösa oss till Gud. Och han kom för att etablera sitt rike på jorden. Och för att hans vilja skulle ske på jorden. Det var därför han kom. Det var liksom, det var ett uttryck för hans kärlek. Att han älskar världen, ty så älskade Gud världen, och för att hans rike skulle bli etablerat. För det står så här, för i den här versen som vi läste så står det: Herren Gud, i vers, nu vill följa med. Herren Gud, vers 31, ska ge honom hans fader Davids tron, och han ska härska över Jakobs hus för evigt. Det är liksom, han kommer i makt, i majestät för att härska, men han kommer som ett barn. Och hans välde ska aldrig ta slut. Vi vet ju att när vi talar om Guds rike så innebär det, så talar vi om Guds vilja på jorden. Hur Gud kommer och ska ställa alla, set all things right. Göra allting, vad säger man? Ställa allt till rätta. Tack. Jag älskar den här sången som man sjunger vid jul. Som är en av de, jag tycker det är en av de starkaste sångerna. Och jag skulle gärna sjunga den hela året om. Ty frälsaren krossat våra tunga bojor. Jag tror att jag skriver ner det, men det är helig natt. Du gjorde himlen öppen. Himlen öppen nu, precis. Och det är helig natt. Och en annan vers är, så står det så här: uti en slav du ser en älskad broder, du ser din ovän ska bli dig så kär. Mm. Och det är liksom så här, det är evangeliet. Mm. Och det är det som Jesus kom för att det är det som han kom för. För att komma med Guds vilja, med Guds välbehag över människor. Vi ska hoppa lite grann, lite framåt i kronologin här i Bibeln. Och gå fram till Matteus. Jag har väldigt svårt med de här papperna här. Okej. Matteus 3 och 2. Står det så här: vid den tiden uppträdde Johannes döparen i Judéns öken och förkunnade: omvänd er, för himmelriket är nära. I Markus 1 och 15, lite längre fram, kort därefter egentligen, kort efter att Johannes har varit och förkunnat det här att vi ska omvända oss och himmelriket är nära, så kommer Jesus, så står det så här: tiden är inne, Guds rike är nära. Omvänd er och tro på budskapet. Så det är liksom samma förkunnelse och samma kärna som de har när de kommer och förkunnar. Att himmelriket är här. Guds rike är på intågande, kan man säga. Guds rike är på gång, liksom.
Så i den här frasen, Gud, himmelriket är nära, omvänd er. Omvänd er, himmelriket är nära, den här man använder. Så finns det två delar. Ja, det är ju liksom att Guds rike har kommit nu. Det är första delen. Guds verk, Gud har börjat göra någonting. Och det andra är, omvänd er. En respons från de som lyssnar. Det innebär liksom att det är först Guds verk. Det är först Gud som verkar. Det är Gud som gör någonting. Som initierar. Och sen är det vi som gensvarar på hans verk. Och så är det alltid. Det är liksom en mall på något sätt för hur livet med Gud fungerar. Och hur Gud verkar i historien. Att det är alltid Gud. Gud är först. Vi tror att ibland så liksom vi tror att vi har funnit Gud. Eller nu har vi kommit till Jesus. Eller nu har vi gjort det här. Eller olika saker. Eller vi gör det här för Guds rike. Men det är alltid Gud som initierar. Det är alltid Gud som gör någonting. Det är därför vi kan aldrig ta äran åt oss. För någonting som sker. För att det är Gud som gör det. Det var ju liksom för att den helige ande kom över Maria. Om det står. Som allt det här skedde. Det var andens verk från början. Och att Guds rike är här. Eller är Guds rike nära som det står. Är otroligt goda nyheter för oss egentligen. Det innebär att Guds rike är så nära att vi kan liksom ta på det. Att det är liksom ungefär som vi pratade om det här i de här Jesus-historierna. Att man bara sträcker ut sin hand. Så är Gud där. Det är ungefär, det är den typen av, det är den känslan som den här texten förmedlar. I grundtexten också. Att Guds rike är här. Guds rike är så nära. Det är som att det redan har kommit. Det är så, det är det Jesus förkunnar. Och det är Johannes Döparen förkunnar också. Gud är här. Och Guds vilja tränger in i historien. Och det började med ett litet, började med det här lilla barnet som blev fött i ett stall. Det är ganska otroligt. I Matteus 11:12 så står det så här. Då är det Jesus som säger: Sedan Johannes döparens dagar tränger himmelriket fram. Och somliga söker rycka till sig det med våld. Ty ända till Johannes har allt vad profeterna och lagen sagt varit förutsägelser. Och det är liksom att det här riket som Johannes döparen börjar förkunna om, som Jesus börjar förkunna om. Det har det rycker fram liksom. Det tränger fram på jorden. Det kommer fram eller det bryter igenom. Och en välkänd teolog, jag vet inte om många av er känner till det, men jag slängde in det för egentligen för Fredriks skull. George Eldon Ladd, som en del av er känner till. Han säger att den här texten säger att riket attackerar. Det är som att det är liksom ett våldsamt rike som bryter igenom, bryter fram. Och det är våldsamt mot allt som är orätt och allt som är ont. Det är på det sättet som det bryter igenom. Det rycker fram. Och så är det inte passivt, det är inte liksom mjäkigt. Så Jesu verk i denna tid är en aktiv attack mot allt det onda. Att krossa våra bojor. Så Jesu födelse in i denna tid var egentligen den absoluta krigsförklaringen på djävulens verk. Det står att Jesus kom för att förstöra djävulens verk. Det var därför han kom. Det var det som var hans kallelse, hans tjänst. Så Gud har gripit in genom denna inkarnation.
när vi tänker på Jesus barnet och när vi ser det framför oss, då tänker vi på Guds hopp för den här världen och vad Gud kan göra och vad Gud vill göra. Det är liksom hur Gud konfronterar det som är orätt. Och han konfronterar synden direkt. Så om Guds rike är här, nu. Vad förväntar vi oss av Guds rike? Vad förväntar vi oss när Jesus förkunnar att riket är nära? Gud, att hans välde kommer bestå i evighet. Mm. Liksom ett rike där ingenting annat kan mätas. Och vi lever inte i en upprättad värld ännu. Vi lever inte i en värld där vi ser riket fullt ut ännu. Där Guds vilja sker i fullhet. Men det är det som vi ber. Det är det som är vår bön till Gud hela tiden. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske. Mm. Det är det som vi ber. För vi vet att en dag så kommer det vara helt, helt återställt. Men redan nu så får vi ta del av det. Och det är det som vi ser, alla de här tecknena, alla små liksom grejerna när folk blir helade. Det är den här himmelska viljan som bryter igenom i vår tid. Och jag tänker att jag vill se mycket mer av det i vår församling i alla fall. Så här att omvända sig då. Den andra biten av den här texten. Omvänd er för himmelriket är nära. Har ju egentligen, alltså traditionellt sett kan man säga, så har det väl kanske blivit förknippat med så här karikatyrer av väckelsemöten, typ att man ska omvända sig. Och så springer man fram och så liksom lägger man av sig liksom synden. Och sen så nästa möte igen så springer jag fram och omvänder mig igen. Och liksom att det finns några omvändelsemöten. Jag vet, ni känner säkert till sådana här. Och det är ja okej, jag tror att Gud gör ett verk det är liksom sann omvändelse också. När man möter Gud på något sätt så sker det någonting som man vill liksom komma fram och lägga, ja, jag vill lägga bort såna saker som jag har på mig. Men jag tror att det är viktigt att komma ihåg att i första hand så handlar omvändelse om ett gensvar på Guds verk. Det som vi sa, att Gud, jag vill gensvara på det som Gud gör i mitt liv. För att hans rike är nära, för att han bryter igenom. För att han visar mig kärlek. Därför vill jag förändra saker i mitt liv. Omvända mina beteenden. Så att jag gör sånt som behagar Gud i mitt liv. Det handlar om att bli liksom förundrade över, jag tror i alla fall det här är, att det handlar om att bli förundrade över vem Gud är. Att bli liksom upptagen, mer upptagen med Gud än vad man blir med andra saker. Att man liksom, att man har det rätt på något sätt i sitt sinne att, okej, Guds rike är nära, Guds rike är här, Gud är här, Gud är nära, Gud vill göra saker. Därför vill jag möta honom. Mm. Därför vill jag vända mig till honom. Jag tror att det är direkt tilltal också. Till oss. Nu. Att omvända sig. Omvänd er. Handlar om någonting som sker nu. Denna stund. Det finns liksom ingen det finns ingen liksom period av väntan. När Jesus säger nu, då menade han då på en gång. När han kallade folk att följa honom, då menade han nu på en gång. På en gång. Omvänd dig. Och jag tror att det är liksom, ja, det är nu där vi är nu. Men ännu mer så kanske det är nuet i våra liv. Där vi, hela tiden.
Alltså i de olika situationer som vi befinner oss i livet. Vart vi är någonstans, när vi går till jobbet, när vi liksom, när vi går och handlar mat, eller när jag är i skolan, eller vad jag än gör. När jag går och bastar, eller jag vet inte. Då är det liksom ett förhållningssätt till Gud och till livet. Att vilja liksom omvända sig i den stunden då. Jag menar alltså liksom att vända om, att vända blicken till Gud. Så att när Gud säger till oss att göra någonting, när Gud kallar oss till att göra något, att vi är med på det. Vi säger, jag, himmelriket är nära och jag är med på det här. Jag vill göra det liksom. Och det är inte lätt, tror jag, egentligen. Det är kanske det svåraste som finns i våra liv, när det är så många saker som händer i våra liv. När vi liksom, vi har skolan, vi har alla de här grejerna. Jag vet att det är jättelätt att behålla fokuset på vem Gud är. Men jag tror att det är det sättet som vi bör leva på. Jag tänkte på en berättelse från mitt eget liv för ett halvår sedan ungefär. När jag var i Umeå under vårterminen. Och så gick jag på ett gym där för att jag skulle träna lite grann. Jag vet inte om jag har berättat den här förut, kanske var det. Nej. Jag berättade. Du har berättat. Men jag kan berätta hur det gick till. Så här var det, att jag var på ett gym och tränade. Och jag hade just pratat med en kompis faktiskt, precis innan på telefon, om Gud liksom. Och typ man skulle vilja liksom se mer av Gud göra grejer i där vi är liksom i vardagen och så. Och så när jag gick på det här gymmet då, så gick jag dit och så tränade jag lite grann så här, någon grej, och så satt jag och stretchade lite och så här. Och sen så när jag satt där så hörde jag två stycken tjejer som pratade jättehögt om något. Så här, bla bla bla, typ, bara prata så här. Och sen så efter ett tag så hörde jag nästan bara vad de sa, för att de pratade så högt liksom. Och så berättade, och då var det en av tjejerna som klagade på att hon hade så ont i ryggen. Och hon bara, jag har så ont. Så här, sa den andra liksom, har du varit hos någon, så här, har du prövat lite sjukgymnastik och sånt där? Och hon bara, doktorn säger att jag måste steloperera mig om det inte blir bra snart. För att det var liksom som verk, och hon hade, i och för sig vet jag inte vad hon gjorde på ett gym om hon hade så ont, men det var det hon sa, det var det jag hörde i alla fall. Och då så, när jag hörde det så tänkte jag så här: okej, jag borde nog be för henne, tänkte jag liksom. Och jag visste att på något sätt så visste jag att det här är en gudagiven situation. Gud leder mig till den här situationen nu för att, ja, men det är både att jag är liksom inställd, det är mitt fokus. Plus att jag har just pratat med min kompis om det här. Och det vore ju bara liksom, det vore ju bara för flummigt om jag inte liksom tog det här tillfället och bad för den här personen. När jag just har pratat om det. Så jag började gå runt liksom gymmet så här lite grann. Och jag bara kände nej, det känns så pinsamt, jag vill inte fråga det. Tänk, fråga någon och be för dem, det är helt absurt, man kommer tycka jag är jättedum. Jag bara, mitt hjärta liksom bankade ganska hårt. Och jag var ganska nervös. Och sen så till slut så kom jag fram till henne så här, och så bara, hej, hör detta, du ont i ryggen? Hon bara, Jag bara, har du prövat sjukgymnastik någon gång? Hon bara, jo, lite grann. Gjort en del, men det hjälper inte. Och så sen så, då sa jag, jo, men alltså, det är så här att jag skulle kunna be för dig. Jag tror att Gud kan hela dig nu. Alltså hon bara, okej.
Så då liksom, då la jag handen på henne och så sa jag bara, jag bara förklarar vad jag ska göra så här. Alltså vanligtvis så brukar vi, om det är okej så lägger jag gärna handen på ryggen så här. Det är liksom som en symbolisk gest på något sätt att Gud kommer göra det här. Vi väntar, vi förlitar oss på Gud. Ja, så bara så här, kom helige ande. Och då direkt så, när jag sa det så kände jag bara hur det blev så här varmt i handen, väldigt varmt. Så här, och så och samtidigt så var det lite som en så här vind. Jag vet inte, det blev så här kyligt. Jag blev lite kall också. Mm. Och hon blev också. Jag såg att hon fick så här gåshud hela kroppen. Jag bara kände, hon kände hur det bara blev varmt direkt så här, vid hela ryggen. Mm. och efter jag bad kanske bara, jag vet inte, 15-20 sekunder max. Kom helige ande, jag ber att du helar henne nu, Gud. Ja. Och så sen så frågade jag hur det var. Hon bara, ja, nej det är bra. Och så sa hon till sin kompis och hon bara, seriöst. Alltså det funkar. Eller det funkar, jag vet inte. Så något sånt där. Och det var bara så konkret för mig, den här situationen. Hur Gud liksom manar oss i såna situationer och hur han kallar oss. Det här är också, jag tänker att det här är en form av omvändelse. Alltså när jag liksom, jag hade kunnat valt att gå min egen väg istället. När jag kände att Gud säger att jag ska göra det här. Och jag hade kunnat valt att gå en annan väg istället för att göra det som Gud ville. Mm. Och det liksom. Så det är liksom ett konkret sätt, tror jag. Och det behöver inte handla om helande egentligen. Det kan vara vad som helst i våra liv. När det är liksom en granne som behöver hjälp eller någonting. Vi känner oss väldigt peppade inför att flytta in i ett nytt område i Gottsunda. Oj. Och se vad hur vi, jag tänker i alla fall, jag vet inte vad jag tänker också, hur vi kan liksom möta våra grannar med Guds kärlek. Och hur vi kan välsigna dem och på något sätt hur vi kan visa dem vem Gud är. Och kanske och vad julens budskap egentligen handlar om också. Just det här att Gud kom som människa. Så jag tänker att Jesus säger ju att när han förkunnar att riket är nära, att så säger han, tiden är inne. Det är nu. Det är nu det är. Nu har riket brutit igenom. Nu är det här. Förvänta er liksom. Förvänta er inte mindre än att riket är här nu. Det är det vi ska förvänta oss. Och Jesus säger till sina lärjungar, fälten, vad står det på svenska? Fälten har mognat till skörd. Be därför skördens herre att han ska sända arbetare till sin skörd. Det är liksom nu. Nu är fälten mogna. Nu bryter riket framåt. Förvänta er. Så vad är vår respons till Gud? Och jag är ganska övertygad om att Gud vill göra grejer här i Uppsala och i Mosaik och i Sverige generellt. Jag vet egentligen att han vill det. För riket är här. Jag vet att han vill göra grejer. Det är det som han har sagt i sitt ord. Det handlar mer om våran respons till honom. Vad kan han göra genom oss? Vad vill Gud förändra med våra liv? Vill han kalla oss till en djupare gemenskap med varandra? Eller till bön? Till helande? Till be för sjuka? Till att, vad kallar Gud oss till? Vi är alla annorlunda. Vi har inte samma saker på vårt hjärta som Gud lägger. Det är olika, men vad kallar Gud oss till när vi är nu? För att vi har ju liksom, som församling så har vi, jag tror att vi har gått igenom en ganska speciell höst, denna höst.
Det är lite nya folk som har droppat in. Det är folk som har flyttat. Så att, och de som var pastorer tidigare är numera i Spanien. Oj. Men de kommer tillbaka. Fast vi fortsätter som pastorer. Jag och Sofia har blivit pastor. Oj. Yes. Yes, yes. Nej, men vi kör på liksom. Vi är peppade, men det är liksom, ja, nej, men vi står inför ett nytt år också. Jag tänker att det är ett nytt, jag tänker både liksom, vi har gått in i ett nytt kyrkoår nu, sen 3 veckor tillbaka. Och snart går vi in i ett nytt liksom vanligt år också. Och det är ett nytt år för Mosaik som församling också. Jag tänker i alla fall. Jag vill tänka att okej, okay, nu vill vi tänka nytt. Vi vill tänka en fresh start. Och vad vill vi göra liksom? Vad vill Gud? Ja. För riket är, Guds rike är nära. Och hur kan vi, på vilket sätt kan vi ställa in oss för hans vägar? Och omvända oss enligt hans vilja. På vilket sätt kan vi göra det? Vad innebär det? Det tänker jag. Ja. För att vi som församling är ju egentligen här för att förkunna detta budskap. Annars finns det ju ingen anledning att vi samlas så här som vi gör här idag. Det är ju bara liksom, det är bara konstigt. Vi kan ju lika gärna gå till en annan församling. Men vi tror att vi finns för en anledning. För att Gud vill många uttryck. Gud vill göra mycket i den här staden. Och jag tror att Mosaik behövs. Det tror jag. Så... Vad tänker vi? Vad förväntar vi oss? Vad drömmer vi om? Vad vill vi? Guds rike är nära. Låt oss tänka på detta när vi är borta nu över julen. När vi inte samlas till gudstjänster också. Jag tänkte på att vi kan ta med oss de tankarna också när vi liksom tänker på julens budskap också. Liksom att det här är liksom, när vi ser på den där lilla krubban som står kanske i vårt hem någonstans. så liksom det där lilla Jesusbarnet, det är liksom, det är riket egentligen som det symboliserar. Det är Guds vilja på jorden. Mm. Gud har brytit in. Gud vill göra grejer. Låt oss förvänta oss det. Ja. Vi ber tillsammans, tänker jag.